every girl dreams of feeling like a queen with a gentleman who sweeps her off her feet. I'm one of the lucky ones, 'cause love is good to me. I found my shiny. Tjenis, penis. Nej, så får man inte säga. Hejsan svejsan, så kan man säga. Så nu, om du var under 18 så fick du hålla för öronen där. Ja. Idag har jag tänkt göra mixed up makeup, tror jag det heter. Och det går till så att jag kommer dra en lapp ur den här skålen där det står... eller vi byter plats på den. Så. Jag tar först ur den här skålen där det står vad jag ska använda. Det kan vara till exempel läppstift eller ögonskugga eller liknande som jag har på mitt bord. Och sen tar jag ur den här och då står det vart jag ska sätta detta. Och samtidigt som jag gör det här tänker jag även, för det är 6 lappar. Och då kommer jag även berätta 6 saker om mig själv som ni kanske inte visste. Antagligen vet ni inte det. Så kör vi. Då tar vi första lappen. Då blir det, ser ni, ögonskugga på ansiktet. Det var jobbigt för jag har bara den här lilla penseln. Vad ska jag färg då? Då kan du berätta lite om mig då. Hej. Fakta nummer 1 är att jag har världens sämsta tåbira. De stinker. De är hemska. En gång fick jag ställa mina skor utanför min kompis lägenhet för att mina skor luktade så mycket tåbira. Äckligt. Jag tar den här nu. Snyggt det blir då. Ja, bra, tack. Då har vi gjort det. Det ser ut som att jag har någon sjukdom i ansiktet. Okej, då tar vi nästa lapp. Ögonbrunspenne. På ögonbrynen. Det var ju skittråkigt. Men vi kan ju överdriva lite eftersom jag inte ser. Okej. Fakta nummer 2. Jag har ju, det har jag kanske sagt förut, men jag har varit med i Wipeout Winter en gång. Och sen har jag även varit på audition på Farmen 2 gånger. Men så rolig var jag tydligen inte så jag kom med. Men det har jag gjort i alla fall. Så, du är klar. Läppstift. Om ni nu vill se lappen, för jag vet att ni bryr er, men läppstift, inte på läppen, och då byter jag från lapp. På kinden, alltså som Robert är tanken. Och det är ett jättevackert läppstift som jag köpte, som jag trodde var en annan rosa, men den är pissrosa. Men vi tar lite. Nummer 3. Jag är, har kommit till en fas i livet där jag är rädd och skaffa barn. Alltså jag är inte rädd att föda ut en unge, där kommer, men att jag är, okej, jag är rädd att bli mamma. För jag är ingen barnkär person. Och självklart så vill jag ha barn någon gång. Men eftersom jag inte är barnkär så blir jag rädd hur jag kommer vara som mamma då. Så. Men det kommer säkert bra. Här. Men gud, det kommer bli, jag kommer bara vara röd i ansiktet. Okej, berätta fjärde grejen. Fakta nummer 4. Något jag tycker är svinäckligt är bananskal och typ mandarinskal i bilen på golvet. Jag vet, det måste vara något från min, när jag var barn eller någonting, att det var äckligt. Eller när man ser på trottoaren, nu när i vår när snön kommer smälta bort sen, då kommer det ligga så här
Det som försvinner är snö kommer upp i tö. Och det tycker jag är svinäckligt. Ja. Nästa lilla. Foundation on ögonlocken. Fakta nummer 5. Det är att när jag var i tonåren så piercade jag naveln med simborgarmärket. Så jag satt på mitt rum, tog en isbit och ett simborgarmärke och in i naveln. Och nu är jag fulaste ärret efter det. Jag hade den typ i 2 dagar, för jag spelade handboll och då orkade inte hålla på att tejpa skiten. Så det var ju värt. Behöver inte vara så jävla noga, det är inte direkt så jag ska på dejt med en ögon speciell. Eller? Concealer. På läpparna då. Och nummer 6. Det här är hjärtekrossande. När jag gick i 5:an blev jag dumpad på alla hjärtans dag. Men det gjorde inte så mycket, för att grejen var att jag hade tänkt dumpa honom. Men jag tänker, man är inte så elak som man gör på alla hjärtans dag. Tydligen han. Han är ingen hjärta. Jag tänkte i alla fall göra dagen efter. Och vara snäll och trevlig på alla hjärtans dag. Ja. Men. Det blev ju bra i alla fall. Till slut. Så. Gud, jag känner mig jättefräsch. Redo för en kväll ute. Inte riktigt att jag matchar. Men jag känner att någonting ändå fattas. Jag behöver lite. Jag vill få fram kindbenen lite. Så. Nu fick ni veta lite om Mel och Så jag får tacka för att ni kollade. Just det. Nu har jag 32 prenumeranter. Det är helt fantastiskt alltså. Men jag har ju tänkt, jag vill ju göra något roligt klipp. Med, alltså, för 32. Alltså jag är ändå ganska nöjd på... Hur länge, jag vet inte hur länge jag har på, 1,5 månad, 2 kanske. För, ja men nu. Frågan är vad jag ska göra. Jag har en grej jag tror jag ska göra. Och den kommer bli skitjobbig. För grejen är att jag vill ju gå ner i vikt då. Och då, nu kommer alla säga, eller alla mina kompisar i alla fall, och ni som kollar på det här också kanske. Nej, man ska inte göra det så, det är bättre att äta bra och röra på sig. Bara, I know, liksom jag inte född igår. Men så tänkte jag att jag skulle köra, för jag körde för länge sedan, alltså för flera år sedan. Såna här shakar och dricka. Och så kan jag liksom utmana mig själv och ni får se hur det går. Alltså resultat, hur jag mår och allt sånt där. Så det är för att det skulle kunna vara en idé. Att ha nu längre fram. Innan jul har jag tänkt i alla fall. Och sen kanske man kör 3 veckor. Och se hur länge man klarar och hur man mår och hur mycket man går ner. Och så. Vad tror ni? Kan det vara någonting att köra på? Ja. Det får nog bli det. Så jag kanske börjar med det då nästa vecka. För jag har personalfest i helgen. Och det vill jag gärna gå på. Alltså man kan gå i alla fall, men jag vill gärna ha. Så gör vi. Bra, men jag får tacka för att ni kollade. Tumma gärna upp klippet om ni tyckte det här var kul. Och tumma även upp ifall ni vill att jag ska göra den här utmaningen med mig själv. Att då dricka sån här pulver och tjosan och se hur mycket jag går ner helt enkelt på 3 veckor. Det kanske vore en kul grej. Så. Tack så mycket. Så bara gå ner för trappan här. Hej då.